Ja, det vi gör med skiselektorn här då är att analysera glidegenskaper, karaktärer på skidor och fäste. Vad man kan ha glädje av i er verksamhet, vad ser du där? Nej, det är alltså elitidrotten utvecklar sig och framåt hela tiden och man måste komma dit att man mäter och analyserar och man måste få parametrar att jobba efter för att hitta ut varför funkar det här bra och varför funkar det inte bra. Och då räcker det inte med att säga att det här var ett bra par, det här var ett dåligt par. Man måste analysera, kunna visa på siffror och framförallt jobba individuellt med varje åkare för att hitta ut vad det är som är rätt skida för just den här åkaren. Och då är ett sånt här mätinstrument, ett stort hjälpmedel och steg framåt. Ja.